Kaos, turbulens, sandlåda eller historiskt. Svensk politik har beskrivits på många olika sätt det gångna året. Det har blivit dags att sammanfatta de mest avgörande ögonblicken i svensk politik 2021. Inledningen av året handlar om corona, corona och mer corona. Regeringen får utstå tuff kritik ifrån coronakommissionen och Sverige tampas med en tredje våg. Samtidigt går vaccinationerna inledningsvis trögt. Det är förseningar då, vecka till vecka, men överlag så är det så att det kommer de doser som vi utlovade från de företagen, precis enligt kontraktet. Och lagom till sommaren så kommer nästa smäll. Svenska folket, genom Sveriges riksdag, har inte längre förtroende för statsministern. Vänsterpartiet fäller regeringen med hjälp av Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna. Knäckfrågan handlar om marknadshyrorna och regeringen Löfven faller. Det var fel att ingå ett avtal där isolering av andra partier i riksdagen är den högsta politiska idén man har tillsammans. Men Stefan Löfven kommer igen efter en ny uppgörelse med Centerpartiet och den här gången utan Liberalerna. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Stefan Löfven till statsminister. Och drygt två månader senare meddelar Löfven att han självmant tänker avgå. I nästa års valrörelse så kommer Socialdemokraterna att ledas av någon annan än mig. Jan hektisk sommar i inrikespolitiken leder oss in på en fartfylld höst när restriktionerna släpps den 29 september och restauranger, arenor och arbetsplatser fylls åter med människor. Vad är det som är speciellt då denna dag när ni nu får se hockey igen? Att det äntligen öppnar upp med publik. Så det kan bli jättekul. Men tillbaka in i politiken. Den 24 november röstar riksdagen igenom Sveriges första kvinnliga statsminister. Kort därefter röstas den första SD-förhandlade budgeten fram. Samma eftermiddag lämnar Miljöpartiet regeringen och på kvällen ber Magdalena Andersson om att få bli entledigad som statsminister. Kan du få ursäkta en utlandsreporter? Vem leder Sverige? Och fem dagar senare blir Magdalena Andersson statsminister för den första enpartiregeringen sedan Göran Persson styrde i början av 2000-talet. Ja, vi har med oss Mona Sahlin, tidigare partiledare för Socialdemokraterna, i studion. Vi har också med oss Sofia Arkelsten som är tidigare partisekreterare och riksdagsledamot för Moderaterna. Idag verksam inom public affairs. Och Sofia Arkelsten har vi med oss via länk. För i dessa tider när man får höra att det har varit lite hostigt, då tar vi det säkra före det osäkra och gör på detta viset. Men vi välkomnar er båda två till programmet och börja med att fråga så här. Politisk oreda kan man ju säga om man vill vara lite snäll. Men hur skulle du sammanfatta det politiska året med en mening om man börjar med dig, Mona Sahlin? Mycket rörigt, lite farligt och mycket viktigt. Bra där. Och vad säger du då, Sofia Arkelsten? Ja, men om man väljer glädjen så skulle man kunna beskriva det som året innan valåret. Och vi har ju bett er välja varsitt ögonblick som på något sätt ringar in det här valåret, eller det gångna året rättare sagt. Och vi ska titta på Sofias val först och främst. Enigt parti bakom oss i att vi inte kan sitta i en regering som tvingas genomföra politik som Sverigedemokraterna har förhandlat fram. Ja, ögonblicket när Miljöpartiet lämnade regeringen här samma dag som Magdalena Andersson då röstas fram som statsminister. Varför, Sofia, har det varit just det här ögonblicket? Men så här, man var nästan tvungen att välja superonsdagen för det var den politiska nörderiets liksom julafton. Det var ju magiskt, det var ju många saker som hände. Men det som var det stora och som hade politisk tyngd, det var ju att en regering som var oerhört svag och vacklig och racklig som inte riktigt funkade och inte hade funkat på lång tid, äntligen föll. Och det gjorde ju också att nu har hela spelplanen inför valåret också satts. Så när Miljöpartiet lämnade så var det helt logiskt
alla vi som är lite nördiga och entusiastiska över politiken och hur det fungerar liksom i praktiken. Kanske inte så mycket spelet, men hur det funkar. Vi såg ju att det här var på väg att hända och alla förstod ju att januariöverenskommelsen inte skulle gälla hela mandatperioden ut. Den hade ju liksom urholkats när Liberalerna hoppade ur, när Vänsterpartiet fick makt, när ja, sen till slut då så bara rasade det när Miljöpartiet hoppade av. Sofia, jag måste bara ställa en fråga. Det är ju, såklart, ja. Ni har ju olika perspektiv naturligtvis, ni två. Det är ju därför vi också har valt att bjuda in er. Men Sofia, du säger så här, vi som är intresserade på ett nördigt sätt av politik, tror du verkligen att det här var lika roligt för väljarna, för folket, att det var så här stökigt? Nej, det tror jag inte. Och jag tror inte att det var roligt. Det är inte så det funkar. Jag ser bara glad ut för sån jag. Utan det var snarare att det var intressant. Och det var många långa processer som liksom landade ner i den här superonsdagen. För det handlade ju både om vem som blir tolererad som statsminister. Och det handlade ju också om vem har kraft att få igenom en budget. Vi har ju nu en regering som sitter med 100 mandat i riksdagen. Alltså det är stödet. Det är jättelite, 100 av 349. Det är en valkampanjregering, det är det som den är satt för att göra. Kampanj och göra saker. Kanske inte trycka igenom så himla mycket politik. Men det kanske är när vi ska prata om nästa år förresten. Förlåt, jag kastar mig. Det ena hänger ihop med det andra måste man ju ändå konstatera nu när vi snart går in i ett valår såklart. Det var ditt val av stund, politisk stund under det här året. Mona, du har valt någonting annat. Du valde nämligen när Magdalena Andersson väljs till Socialdemokraternas nya partiledare på S-kongressen. Det här var ju i november. Och då skulle jag vilja höra lite grann, varför valde du det här ögonblicket? För mig är det här jättestort. Jag var ensam som kvinnlig partiledare för Socialdemokraterna. Och nu blev det äntligen en till. Äntligen kanske lite normalt till och med att också i vårt stora grabbiga parti att också kvinnor tog plats. Och sen så visste vi ju, eller hoppades i alla fall, att det här också var den första kvinnliga statsministern som vi så småningom skulle se. Och det är 100 år sedan min mormor vandrade iväg och röstade för första gången när kvinnor fick rösta. Alltså det är bara 2 generationer bak. Mm. Så att det här var för mig som socialdemokrat en stolt stund, men som kvinna framförallt en mäktig och viktig stund. Mm. Det var det. Jag tycker, krya på dig förresten, Sofia. Nej, det är inte men, så farligt, det är bara lite ohygieniskt. Ja. Så. Men det var ändå lite intressant när Sofia, när du pratade, för att du nämnde inte ditt eget parti en enda gång. Utan du pratade om det som hade hänt bland andra partier. Och alltså, många beskrev ju det här som ett spel, precis som du gjorde. Men jag tror verkligen inte att det var det. Och jag tror det är ganska farligt om många uppfattar bråk i politiken som en ständig spelplan. Mm. Det var fruktansvärt dåliga beslut av många partier, tycker jag. Det var upprörande slarv med väljarnas förtroende på många sätt. Men stunden när Magdalena blev vald, det var på riktigt en viktig och häftig stund. Du är inne på det. Man undrar om det finns några vinnare, några förlorare. Vi gav oss faktiskt ut på stan och ställde just den frågan om vinnare och förlorare. Alltså jag tycker att Kristdemokraterna är förlorare. Man kan inte som kristdemokrat, som liksom är ett parti som verkligen har i sin kärna att liksom, men det är lagen, du ska följa lagen och det är att vara en god människa och så liksom, och sen hålla på och mixtra med att men jag har gjort fel, men jag har inte gjort fel. Gillar inte riktigt Miljöpartiets politik. Jag bor i Stockholm och där är så himla mycket elbilar, så var ska det sluta? Hur ska vi, elen håller ju på att ta slut. Hur ska det bli och hur blir det här uppe? Det finns inte så många elladdningsstationer och det är kallare, det drar mer el och så vidare. Så att... Ska jag hårdra det så tycker jag väl ingen är vinnare i dagsläget. Genom att jag tycker vårt politiska Sverige är skört, minst sagt. Vi har ju liksom, det har hamnat på den liksom nivån att man bara bråkar med varandra och det känns som det spelar ingen roll vad man säger, så där finns det alltid någon annan att skylla på. Men det som är bra, Socialdemokraterna har ju vinnat lite mer på grund av, jag tror att på grund av Magdalena Andersson. Och så vi är glada, det är en kvinna i första gången i Sverige. Så vi får säga, jag tror att det kommer bli bättre i Sverige. Många förlorare enligt folk
folket som ju politikerna ändå är satta att representera. Jag tänker så här, finns det inte en risk i att det blir lite sandlådenivå, att folk tröttnar och att man faktiskt tappar förtroendet för politikerna? Sofia, vad säger du? Jag säger, politiken är ju så himla mycket större. Det vi pratar om nu, det är riksdag och regering. Och du har ju 35 000 ungefär personer som är förtroendevalda i kommuner och regioner och som jobbar på. Och det som kanske syns mest i media, det är just när det blir friktion. Och det som kanske speglas mest och plockas ut är ju när det inte funkar. Men extremt mycket av politiken fungerar ju. Vi hade ju en regering som föll. När media behövde fråga vem är det som styr Sverige och så här. Och ändå fungerade allting. Så politikens infrastruktur tycker jag har fungerat väldigt väl. Till och med när det är kaos och regeringar faller så fungerar Sverige. Och det tycker jag är fint och bra, och det är väldigt många som tar stort ansvar. Inte minst talmannen skulle jag säga, som ser till att det var ordning och reda i alla de processer som behövde göras och som ledde fram till att det ändå landade i någonting. Talmannen kommer att gästa oss lite senare i den här serien också, men du måste också få en chans att kommentera. Finns det en risk för att folk tappar förtroendet för politikerna? Ja, det gör det. Jag tycker jag tittar på politiken på ett annat sätt nu än när man själv var inne i det. Mm. Och jag ser ju stora frågor som kriminaliteten, som klimatfrågan, som corona. Och ingen riktig samsyn och ingen riktig gemensam lösning på de frågeställningarna. Mm. Så att jag är rädd för att det här käbblet som många beskriver det som. Ibland är det orättfärdig kritik, för man behöver vara osams och leta lösningar. Men när problemen är så oerhört stora så tror jag många väljare känner, som en av killarna sa här, att vad gör ni? Mm. Det framgår inte alltid. Du är inne på en hel del. Förlåt, men det där är väldigt bra tycker jag, det som Mona Sahlin säger. För du beskriver just innehållet i politiken. Jag tror också att det finns en ganska stor frustration att politiken inte har kunnat hantera de här jättestora samhällsproblemen. Så där tror jag är en större risk att politiken tappar förtroende än i en superonsdag. Och vi, om vi lägger det gångna året bakom oss, eller det gångna året säger vi mitt i det, eller mitt i det, men i slutet av det. Men du var inne på några valfrågor här. Ja. Och man frågar svenska folket vilka som är de viktigaste frågorna. Så ser vi dem här och noterar då att det är sjukvården, det är invandring, integration och skola och utbildning då inför valet. Vad tror du, Mona? Vilken blir viktigast? En får du bara välja, Mona. Bara välja en. Ja. Jag är rädd för att det är sjukvården som kommer att bli viktigare och viktigare. För jag tror bristerna kommer att bli tydligare och tydligare. Och det är liksom det är livsviktigt att den sidan fungerar. Och vad säger Sofia? Samma sak där. Du får välja en fråga. Ja, men då väljer jag nog lag och ordning. För jag tycker om ordet ordning i det här. Och det är flera av de här sakerna som behöver hanteras. Vi måste få ordning på Sverige. Vem är statsminister efter valet nästa år också? Bara ett kort svar, Mona Sahlin. Ett jättekort svar, Magdalena Andersson. Och vad säger Sofia på den frågan då? Ja, men jag vill ju ändå heja på Ulf. Han fyller också år idag, så vilken present det hade varit. Vi får väl se, det är ett tag kvar innan valet. På onsdag nästa vecka gästar talmannen oss, och jag ska passa på att tacka er båda för att ni kom hit.